Alexander! Tjenare! Skönt att du kunde ställa upp. Absolut. Du, har vi koll på läget nu då? Jajamensan, de sitter inne och fika just nu. Mamma och Samira förtjänar verkligen det här. För att de är två personer som fokuserar väldigt mycket på andra. Och sätter sig själv lite i skymundan ibland då. Och därför förtjänar de verkligen att stå i fokus. Vad händer nu? Hur är läget? Jag vet inte riktigt. Kan det vara så att ni har sökt till något program där man kan vinna stort? Så kan det vara. Ja. Vad är det ni vill vinna för någonting då? Vad drömmer ni om? Vad vill vi inte vinna? Min dröm är ju att kunna få åka till Galapagosöarna. Och sen så är det de här vanliga drömmarna som alla har, du ett ny bil, lite cash. Och... Det fina i kråksången nu, det är ju att ni kommer ha chans att vinna stort. Guldcontainern. Den satsar vi den på. Satsar vi på. Målet, guld. Alltid.